Beskriv hur mönstret är byggd. Så om man tänker på en rektangel då, där det, basen är ju 1 här och höjden är ju 2. Här är det basen är 2, höjden är fortfarande 2. Och här är 3, höjden är fortfarande 2. Så bygger det. Så om jag skulle fortsätta här, det skulle vara basen är 4. Och sen här är det 2. Och det är 10. Det måste vara 10. Och sen multiplicerar med 2. Så har vi 2 multiplicerar med 10 är lika med 20 rutor. Vem har rätt för att förklara hur du tänker? Vi kan börja med den metod som vi har. Nej, det kan vi inte använda. Vi kan använda det mönstret som här. Så vi har ju 2 hela tiden. Och sen multiplicerar vi med 1. Då får vi 2. 2 multiplicerar vi med 2. Det är 4. 2 multiplicerar med 3. Det är ju 6. Som visar det. Och här är det vår 1. Så har vi 2 multiplicerar med 1. Då är det hon som är rätt. Den här som